Idag ska jag och du bestämma vem som kommer komma till himlen och vem som kommer komma till helvete. Vi ska agera, jag vet inte vad, gud, ja någonting. Och vi ska nu se efter den första personen. Ser ut som Pablo Escobar. Han var riktigt elak, vet jag redan. Han var ledaren över världens största drogkartell. Åh nej. Okej, han har ofatt massa människor och han har bara varit allmänt elak. Mina vänner, kommer han hamna i himlen eller ska han hamna i helvetet? Det är ganska enkelt. Vi börjar med enkel. Han ska till helvetet, mina vänner. Nice doodle. Okej, då har vi en ny person här och han har fångat in mycket kriminella. Det verkar som att han är polis, mina vänner. Okej, vänta. Han får information genom att tortera. Jag gillar inte att man torterar. Även om det är kriminella han torterar så tycker jag inte det är bra. Nej, nej. Okej, det är inte bra. Oh, okej. Han har blivit av med sitt jobb för att han har torterat massa folk och torterat ett gäng. Vi gör så här, mina vänner. Det är inte heller bra. Jag tycker faktiskt inte. Och han fick... What? Okej. Han var inte bra. Jag trodde den här var en bra kille. Men det visade sig att han hamnade till helvetet. Vänta, vad är det för någonting? Vi ska rädda en och skicka en till helvetet. Vänta nu. Det där är väl... Inte detta Jerry från Tom och Jerry. Okej, du får dit och du får dit. Okej, vad taskigt. Det där är... Åh nej, vad svårt. Vad ska jag göra det här för? Det där är ju Freddy. Fred, jag vet inte riktigt. Jag gillar han bäst. Så det blir vårt bil sådär. Okej, där är Hitler. Jag tror han ska till helvetet faktiskt. Jag är inte lite säker, men jag tror det. Okej, vem är det här? Det är Billie Eilish. Okej, vi ska se här. Hon är en ex-believer. Det är väl en bra grej antar jag. Det blir inget fel med det. Hon sitter på dem som gör armhävningar. Men det är väl också snällt. Vänta nu, vi ska se här. She wear bag clothes avoid being sexualized. Men det är väl också en bra grej antar jag. Fast det är inte bra i och för sig. Okej, ni fattar vad jag menar. Men mina vänner, sjöng inte hon en låt som heter typ All the good girls go to hell eller någonting sånt? Jag har för mig det. Jag tycker faktiskt så här. Hon har fångat mest poäng på den goda sidan. Så Billie Eilish, hon åker till himlen! oj, vem är det här? Jag vet faktiskt inte riktigt vem det här är. Lick her fingers to count money. Okej, det är inte så här bra. Man ska inte slicka på fingrarna när man tagit på pengar. Det är inte bra, mina vänner. Hon sitter bredvid den enda personen på hela bussen. Det kan ju vara en positiv sak. Och liksom vill vara lite trevlig. Så det är bra. Det får en plus på. Vad säger hon här? Constantly ask questions about the movie while watching. Ja, det hatar man! Folk som sitter och pratar med att få kolla på en film. Det vill man inte. Så tyvärr, det blir minus på den. Och vi ska se nu, det var det mest på hell. Oh, nej, tyvärr, jag måste skicka dig till helvetet. Kolla, där är hon glad. Där är hon glad. Där är hon ledsen. Där är hon glad. Ledsen. Glad, ledsen, glad, ledsen, ledsen. Okej, jag borde inte bli så glad när jag skickar folk till helvetet. Jag får lite feeling då. Okej, den här snubben. Han har i mjölk alltid innan han har i cornflakes. Är det det man säger? Okej, cornflakes. Okej, alltså det är ändå okej. Det är ändå okej. Jag tycker faktiskt det. Han respekterar alla kulturer. What? Det är jättebra grejer. Så det blir plus på den. Okej. Establish a game company to make games that is... Oh, det är bra, det är bra. Han gjorde ett spel för sitt barn som barnen gillar. Han har bara gjort goda saker, vännen. Du åker dit! Vänta, vad står det nu? Vi ska skicka människor till himlen och alla andra till helvetet. Men vänta nu, Michael Jackson, han är väl människa? Okej. Du ser ut att vara någon från typ romartiden. Vi skickar dit dig, jag vet faktiskt inte vem han var. Wow, vänta nu. Ska Pinocchio till helvetet? Åh nej, Pinocchio! Han kommer att brinna bra i och för sig, för han är gjord av trä. Eller vad det är taskigt sagt. Okej, du ska också dit. Det där var ju Thanos, tror jag. Nice doodle, mina vänner. Okej, vi kan låsa upp den här om vi vill. Men jag tror inte vi gör det. Vi tar Lucid. Okej, vi tar Lucid. Oh, varför känner jag igen den här? Det är jättesvårt. Varför känner jag igen dig? De skriver inte ut om det heller, för jag antar att de inte vill bli stämda av den personen för att de är med i det här spelet. Marries a rich old man. Okej, hon blir ihop med en väldigt gammal man. Bara för att hon har mycket pengar. Jag gillar inte det riktigt. Det känns lite taskigt faktiskt. Att bara göra det för pengar. She finds new lovers while married. Åh nej, hon är otrogen också. Ajabaja. Inte bra. Det blir minuspoäng. Establish foundation for women to be the wild. Jag tror det var dåligt. Jag orkade inte läsa igenom allting en gång till. Sorry. Du åker till helvetet. Den här killen, han viker boksidan istället för att ha ett bokmärke när han läser. Jag vet inte riktigt om man ska hamna i helvetet för det. Okej, eller wow. Oh, jag trodde... Okej, det finns olika grader. Jag fattade aldrig det, mina vänner. Åh nej, jag har ju tagit max på allting. Does not return the shopping cart. Ja, men det är dåligt. Så, kolla, det är inte en minus 10, utan det är kanske bara en 3 någonting. Okej, vi ska se. Does not know what he wants to order when it's his turn. Det är också dåligt. Så vi tar minus 3 på den. Okej, så man kan välja olika grader, mina vänner. Det makes så mycket sense. Okej, han har mest hell.
Sorry, du åker till helvetet. Wow, skojar du med mig? Vi ska nu matcha själarna med kropparna. Okej, det borde inte vara så svårt. Det där är ju Adolf Hitler. Okej, du får din själ dit, perfekt. Och du ska dit, boom. Nice. Åh nej, den här tjejen lånar jättemycket böcker i biblioteket, men hon lämnar aldrig tillbaka dem. Okej, det är ganska så dåligt. Det är en 7 minus. Hon fiser varje gång hon är ensam. Hallå, vem gör det? Okej, det är jättebra. Jag tycker det bara är positivt. In nature is you use fork. Okej, hon använder en gaffel istället för pinnar när hon äter på en asiatisk restaurang. Jag tycker att det är helt okej. Det är helt okej. Det är ingen fara alls. Man kan inte bli duktig på allt. Det är ganska svårt att äta med pinnar. Så, absolut. Hon kanar inte heller det, utan i himlen. Det blir jättebra. Kan ni äta med pinnar, mina vänner? Jag lärde mig äta med pinnar när jag bodde i Japan tillsammans med Yumi i typ 2 års tid. Då åt jag varje dag med pinnar, så jag lärde mig väldigt mycket där att göra det. Men kan ni äta det? Skriv ner det i kommentarsfältet. Och nu, mina vänner, är vi på en ny. Vem är du? Han pissar i poolen! Åh, nej, det är inte bra. Okej, det är faktiskt en minus 10. Det ska man inte göra. Okej, han brukar gå in på nudistbadställen med kläderna på. Jag vet inte riktigt. Jag antar det är en dålig sak. Ja, jag vet inte riktigt. Okej, när han åker på semester så tar han alltid med sig sina blommor. Va? Varför skulle det vara en dålig sak? Det är en väldigt knasig sak, det måste jag erkänna. Men varför skulle det vara en dålig sak? Okej, han får en 5 plus på det. Åh nej, det var jättemycket minus. Jag är ledsen, mannen, men du hamnar i helvetet. Förlåt. Michael Jackson. Okej, då ska vi se. Support research and health issues. Okej, det är jättebra ju. Han är med och bidrar, eller var med och bidrog till att forska inom AIDS och andra grejer. Influence on the world business. Och det är jättebra. Det är jättebra att han influerade världen med sin musik också. Det här är däremot inte riktigt bra. Han gjorde en del dåliga saker, så han får minus på den. Men han fick ändå mest plus, så jag antar han går till himlen, antar jag. Den är ganska svår. Vad skulle ni valt, mina vänner? Skriv i kommentarsfältet. Ska jag välja att Michael Jackson går till himlen eller till helvetet? Ni bestämmer genom att skriva ner i kommentarsfältet. Tack för att du tittade på den här videon. Vi ses snart igen och hejdå!